Sälla. Åh, oh, det är ingen son. Ja, oh, hej. Oh, har du fått tag i Klara? Nej, inte alls. Nej, har jag inte. Var är du nu? Jag behöver komma och träffa dig nu. Varför det? För jag vill det ju. Letar du efter Klara? Nej, jag letar inte efter Klara. Vad säger du? Varför letar du efter henne? Nu satt jag dit dig. Varför letar du efter henne för? Vadå? Nu satt jag dit dig. Du vet vart hon är. Nej, för satan. Jag undrar ju vart mina kusins dotter är. Håller hus någonstans, jo. Jag har ingen aning var hon är, så att... Nej, men vart är du? Vi behöver träffas och reda ut allt om vårt förflutna och sånt, jo. Jag är i stan. Ja, men jag har köpt en bil nu till oss här nu. Va? Oh. Ja, jag har köpt en bil till oss, jo. Jag bor i ett sjukhuset. Ja, men kom ut då. Ja, du står ju där, andra sidan. Va? Är du här? Nej. Ah, satan, idiot. Oh. Herregud. Oh, jävla idiot. Sorry, lastbilschaufförerna. Hoppa in. Har du köpt? Oh. Då får vi reda ut det här på riktigt. Oh, ja, självklart det. Oh, vi behöver åka och köpa någon romantisk måltid eller något sånt. Romantisk? Oh. Och sen måste vi reda ut allting om vi ska dela det ekonomi. Vi får åka till banken först. Vänta, dela det ekonomi? Ja, vi får åka till banken nu så att du får hämta ut ett extra kort till mig. Det var att dela ekonomi, Håkan. Oh. Håkan, vi ska reda ut det här, inte gå på romantisk middag. Jo, men det är bättre att göra det om det är lite mat och sånt, jo. Ja, det, så kan det ju vara. Oh. Du ska få ett bankkort av mig. Och så ska vi hämta ut det så vi kan dela på det här nu. Varför ska vi dela på ett bankkort så att vi ska reda ut någonting? Nej, vi ska reda ut och sen ska vi ta nästa steg, jo. Vet du vad? Vi börjar, Håkan. Vi börjar med att reda ut. Vi har en målsättning nu och det är att reda ut. Och så stannar vi där, punkt, reda ut. Och så tar vi en sak i taget. Okej, låter det bra? Visst, då åker vi till, ska vi åka till mitt hus? Har du ett hus? Ja, självklart. Vadå ett hus? Bor du ens? Vad säger du? Bor du i stan? Jag trodde jag bodde på Gotland. Visst, jag bor på Gotland också. Ett hus? Kanske. Okej. Hallå. Ja, okej. Okay, ja, vi kan väl... Ja, men bara vi reder ut det här. Jag stänger oss med vårt väg. Vi kan stå i en gränd om det är så. Men vi måste nej, jag är inte jävla gränder och skit. Det ska vara den finaste dagen. Jag har ingen grafikmodell. Jag bara höjt grafiken. Nu ringer... Jag bara satt den. Ingelsson. Hej, det är Ingelsson. Ah, satan vad du låter deprimerad. Nej, men... Nej, jag är inte glad att höra min rösta. Jag är lite fundersam. Vad fan har du att fundera på? Ja, men vad fan har du varit? Jag har... Vi skulle hålla ihop. Ja, och så försvann du bara. Nej, du försvann först. Sen försvann jag. Alltså du lämnar mig, Håkan. Alltså du verkligen tycker inte du att jag blivit övergiven tillräckligt av alla mina vuxna förebilder jag skulle ha i livet? Jag köpte ju en bil till dig, ju. Ja, och sen stack du. Klara. Vänta lite. Vadå? Jag har väntat i år, Håkan. Hur mår du och vad gör du och vad gör du här och varför har du sökt jobb på sjukhuset? För att jag behöver ett jobb där, ju. Sälja jobb där, ju. Ja, jag får tillbaka mitt jobb här i alla fall. Vad satan är du ser? Jobbar du också där? Jag fick precis anställning, så det är dags att ringa upp gamla kontakter och ra ut gammalt grogg. Ja, men jag är med mitt ex nu så jag har inte tid med det just nu. Gud,
Ursäkta, va? Oh. Mig? Va? Jag har tid med det nu. För det första, vem är ditt ex? Och för det andra, vem vill ens vara sant med dig? Och för det tredje, vi har inte pratat på år. Vad ska du skita i? Du har ett helvete med den jävla tårna. Vad är det för jävla... Jävla idiot, var klara. Men fan tror hon att hon är... Det är inte så hon pratar med dig nu. Vad säger du? Ja, hon ringer upp ju. Men du, mm. du är 100 gånger viktigare. Hon sa att jag skulle... Eller det var inget. Åh, det är Ingelsson. Det är Ingelsson. Hej, det är Ingelsson. Åh, du passade nu. Du kanske ska ta lugna ner så lugnar jag ner mig. Åh, men jag är upptagen. Det är sjukt otrevlig mot kvinnan i mitt liv här nu. Jo, men vem är du med? Åh, det är hemlighet. Hej, det är Sella. Vem är du med? Nej, det angår ju inte det. För så fort du är inblandad i något så går det allt åt helvete. Nej, jag är en ny människa nu. Och det är därför jag ringer dig. För att vi måste börja om, du och jag. Vi är det enda kvar i vår familj. Och vi måste bygga upp den. Och vi måste föröka den. Försäkta. Vi ska inte... Till vad då? Jag förstår inte vad du menar nu. Vad sa du? Hur fan ska vi föröka den? Jag menar bara att vi måste börja med att hålla ihop så att vi kan... Ja, men jag är inte intresserad av någon sånt, du är min kusinsdotter. Nej, men det är inte... Herregud, Håkan, jag menar bara att vi är familj och vi måste hålla ihop. Ja, men nu kollar mitt ex konstigt på mig här, jag får ringa sen. Vem är ditt ex? Ja, jag har ju bara... Ja, det är inte hon... Är du med Zelda? Nej, det är inte Ulla-Britt uppe vid Tingstäde Träsk, nej. Är du med Zelda? Jag har varit tillsammans med fler. Eller vi har inte varit tillsammans med... Är hon frivilligt med dig, Håkan? Oh. Varför ljuger du? Får jag prata med Zelda? Be henne ringa upp mig. Nej, vi ska reda ut allting nu. Oh my god, Håkan, säg inte att du tar upp hennes vilja. Säg inte att du gjort någonting. Nej, det är med hennes vilja. Hon hoppar in i bilen och så. Varför låter det som att du ska börja gråta och skratta och skrika samtidigt? Det är lite en sak. Du är nervös ju. Nej, men Håkan, ljug inte för mig. Snälla, säg att hon frivilligt har satt sig. Varför i helvete skulle hon satt sig frivilligt? Oh. Men för vi har massor av idioter. Vi har massor av missförstånd och sånt. Missförstånd över vad du har. Ja, hela relationen, ja. Men ni har ingen relation, Håkan. Nej, men hon är mitt ex, ju. Vi måste reda ut det, ju. Ja, men ni har ju aldrig haft någon relation. Jo, det har vi visst, ju. Hon var ju där inne i fängelserummet och var ju romantiskt och sånt, ju. Håkan, man måste vara två för att vara i en relation, okej? Okay? Oh. Annars är det stalkers. Du är väl ingen stalker? Nej. Vi är tillsammans här nu och vi ska reda ut allting en gång för alla. Och du lovar att hon är ute frivilligt? Oh. Ja, okej. Okay. Mm. Vad fan, du litar på mig eller? Jag är en Ingelsson ju. Ingelsson kan man... Jag frågar om du har gjort något dumt. Har du gjort något dumt nu? Du är också en jävla Ingelsson. Ja, och jag försöker vara en mild Ingelsson för en gångs skull som precis fått tillbaka jobbet. Och du har ju hört att du också söker jobb, så jag är inte dumt nu. Nej, jag fixar. Jag ringer upp till sin. Nej, du, allt är klart ju. Ja, lycka till. Oh, hej. Hej. Oh, det här är mitt hus. Vi måste reda ut det här en gång för alla. Oh. Vad tyckte du om mitt hus? Du är väl ingen golddigger och sånt? För det här ska jag köpa sen. Vad har du på dig, Håkan? Ja, det här är mina... Det är finkläder. Vad får du kostym för? Nej, jag skulle upp i... Jag skulle in i... Jag skulle till tingsrätten och söka jobb och sånt, ju. Men... Är det väl golfklubben? Ja, men jag har inte köpt den än, ju. Men snart är det mitt hus. Vad ska du köpa? Men vad har du för person? Du har väl inget jobb? Nej, jag är inte... Men jag är inte... Nej, jag snart har jobb, ju. Men jag är inte intresserad av en golddigger, ju. Nej, men då får du... Du är väl ingen golddigger? Jag vet inte det, men du får väl träffa någon som är där. Ja, men bra, men du är ju ingen, ju. Så det funkar ju. Jag är golddigger. Va? Är du golddigger? Ja. Vad fan är du säger? Jag måste ringa Klara, ju. Va? Du är väl ingen jävla golddigger? Jo, jag är alltid premium med pengar. Åh, oh, ja, men det är gott det, för jag har snart pengar ju. Nej. Och vad ska alltså, vi reda ut? Nu på riktigt här, Håkan. Nu är det allvar. Ja, jag har alltid varit allvarlig med dig ju. Nu är det jätteallvar, Håkan. Oh. Ska vi hålla handen och sånt nu, ja? Nej. Okej. Nu är det viktigt att du lyssnar.
Oh. Går runt till människor och säger att vi varit tillsammans. Vad säger du? Inte har varit tillsammans. Och du går runt till folk och säger det. Och sen... Lyssnar du? Jag åkte förbi en bil där borta. Jag var tvungen att kolla vilken bil det var ju. Men nu vet jag vilken bil det var ju. Så självklart. Jag kollar, de säger på YouTube att man ska lyssna. Nu. Ja. Säg till folk att vi varit tillsammans. Och du säger till folk att polisen dök upp när jag pratade med dig. Ja, men det gjorde de ju. Det här är bara någonting. Det var någon slump. Men när du går runt och säger det till folk så kan det låta väldigt märkligt. Att slumpen. Därför måste du sluta med det. För att folk kan få konstiga misstankar om mig som inte stämmer. Förstår du vad jag menar? Ja. Det är väldigt viktigt. Att du förstår att vi aldrig har varit tillsammans och att det där med det andra var bara en slump. Men kan du förklara för mig då? Varför i helvete du kommer och besök mig? Och var alla romantiska sms och sånt? Vad satan i allt det? Nu har du rört runt i huvudet på mig nu. Jag är ju skitkär i dig. Och det var liksom, du vet, en situation bara. Ja, vadå för situation? Jag fattar ingenting nu. Klara kom där och drog i mig och så kom nu. Och sen så var det liksom, då var det var blev fel. Men hur helvete kan det gå så fel att du smsar och visar massa intresse och sen kommer till fängelse? Det är ju fullständigt ologiskt ju. Nej. Kan du förklara någonting? För du är ingenting, det är samma jävla repetition. Jag har hört den här historien ju så många gånger. Vi var i ingen relation men vi gjorde ändå slut och sånt ju. Det är bara konstigt ju. Ja men, ja, du var väldigt svår att liksom såhär, oh gud, du var liksom väldigt svår att liksom såhär övertala och så. Ja vad satan, jag är ju inte svår att övertala ju. Och då var jag tvungen att se till andra metoder. Ja, det har du också sagt. Det var faktiskt Klaras idé att jag skulle göra slut med dig. Va? Hon sa ju till mig i telefonen nyss att jag inte har varit tillsammans med någon ju. Och ska jag ändå göra slut? Alltså hon sa att jag skulle låtsas göra... Oj. Slut med dig. Det är allvar nu. Ja, hon sa att jag skulle låtsas göra slut med dig. Men du ska låtsas göra slut? För förhållande du säger inte existerat. Men samtidigt så har du visat massa intresse och frågat vad jag är, vad jag gör för någonting och sagt åt mig att vara en snäll människa, en god medborgare och allt sånt där. Men det tycker jag fortfarande du ska vara, Håkan. Snäll och så, eller hur? Jo, men om du säger det till en människa kan ju den bli skitkär ju. Va? Oh. Jag tog med mig te, jag vill ha lite. Nej, jag vill ha öl. Te med honung. Jag har ett termosen i bilen. Nej, nu får du reda ut det här nu. Okej, ja. Ska vi bli tillsammans igen? Börja om på ny kule. Vi får aldrig tillsammans. Men då kan vi bli det ju. Nej, alltså, det kan vi inte bli. Det går inte. Varför inte? Jag måste sluta se till folk. Det här med polisen och det är jätteviktigt. Varför det? Om det inte är sant så är det väl ingen konstighet här? Ja, men det är inte sant så kan de tro en falsk sak. Ja, men det är väl inte första falsk heller? Vad är det som händer? Det är bara jätteviktigt. Ja, men du har inte kommit med någonting ju. Det är du som ska... Okay. Du förväntar dig bara att jag ska bara släppa allting. Alla fina sms och alltihop ju. Jag förstår att det måste ha varit förvirrande för dig. Och hur fan kan du förstå för dig? Förvirringen. Men du blev ett missförstånd allting. Och det är väldigt viktigt. Du inte kunde inte säga så. Det är så jätteviktigt. Om du inte kommer på det här måste jag ringa Klara och hon får övertala dig. Jag vill inte bli övertalad. Jag vill höra sanningen, jo. Men jag pratar ju sanning.
Du upprepar samma skit jag hört i jävla länge nu. Det är en sanning som upprepar precis som du vägrar lyssna på, Håkan. Och du vill inte ha den tonen? Jo, jag inte, för nu jag har inte förtjänat jag foten. Jo. Så du vill inte lyssna på min sanning och det är sanningen jag säger nu faktiskt. Men min sanning då? Nej, men den är inte sann. Men vad är det som gör att din sanning är mer sann än min då? Så gör vi så här. Stackars son. Kan vi rulla tärning av... Vad satan, vi har ju rullat tärning en gång ju. Om hela relationen ju. Ja, men tärning spelar ingen roll. Men vi rullade ju tärning om vi skulle vara tillsammans eller inte ju. Nu kommer du inte ihåg det här i sjukhuslobben. Vi rullade tärning. Och om det blev mer än en femma, då skulle vi vara ihop ju. Och då så blev det ju en sexa. Och då var du så glad och chockad att du trillade till golvet. Och sen gjorde du slut. Så har vi varit tillsammans ju. Även om det bara några sekunder ju. Om vi ser så här då. Nu kommer jag på en sak. Oh. Vi har varit tillsammans i 5 sekunder och det var en hemlig relation som ingen får veta. Och du vet att det ska vara våran lilla hemlighet ju. Ja, våran lilla hemlighet. Men det är skitbra, då har vi en början på någonting ju. Nej, inget mer utan det är vår lilla hemlighet att vi har varit tillsammans. Och vem får veta den då? Ingen, alltså typ ingen utanför oss. Bara vi två. Det är väl romantiskt. Liksom. Jo, men då finns ju, om du går med på det och så... Vi har haft hon i 5 sekunder en gång i tiden. Ja, 10 faktiskt då. 7. 8. Nej, 7 stannar jag på. Nej, 8 är bättre. 7,6. 7,6 sekunder. Ja. Hur många millisekunder är 0,6? Definierar man en millisekund? Ja, det vet inte. Nej. Oj. Då får vi dela 7,6 på 1 miljon eller någonting. Ja. Om du har, då är jag Håkan Ingesson i ditt ex nu. I hemlighet. Varför ska det vara hemligt för? Jag går bara med på om det är hemligt och ingen annan får veta. Ingen, inte. De är hela stan vet ju det den ju. Myra, nej. Jo, hela stan vet ju det. Så du ska inte säga till folk inte tillsammans utan att du hittar på för att det är hemligt. Vår lilla hemlighet, eller hur? Ja, men jag är redan bryter mot den hemligheten ju. Jag skrev ju i min personliga brev och övriga merita på CV. Då skrev jag att du... Ja, jag vet. Men till dem säger du nu att du hittar på och att du erkänner att du ljög. I hemlighet. Har du käk på dig? Är du hungrig? Ja, jag har en macka. Det är lugnt. Det blir skit. Då är det jag som får sota för det här. Då får jag gå runt och säga till alla att jag ljög ju. Ja, alltså... Och du kommer undan med hela skiten ju. Nej, men... Det känns inte gott där. Det känns oärligt det här. Det känns oärligt. Nej, det är jättebra idé. Du vet... Med filmer, hemlig... Det är skitmycket du har inte berättat för mig. Jag kan vara lite trög ibland, ja. Men jag vet... Att du blev bortförd av originala Outlaws där tag ju. För de master bort mig. Och sen blev jag tillsammans med Martin där. Och det är massa jävla lurt. Som jag inte fått några svar på någonting. Och sen blev jag utesluten ur min egen i klubben. Där. Som har prospekt i ju. Ja, men... Allt för massa jävla skit med poliser och polander och hela jävla idioterna, idiotpoliserna.
Och så får jag samtala dig där och så dyker de upp ju. Då fattar jag vad man börjar tänka. Nej, vad börjar du tänka? Oh, jag vet inte. Vad tänker du? Att det är lite konstigt att allt är att det händer. Nu tänker du något lustigt. Nu tänker du något alldeles knasigt. Och vad kan det... Nu är det... För jag berättade ju för Frank. Vad berättade du för Frank? Att jag, han var ju med mig när jag... När du ringde till mig. Och frågade vart jag var någonstans ju. Så Frank åt mig att ljuga. Och så åkte han och kollade på platsen... Som jag sa till dig att, de var, att jag var på ju. Och sen kom ju snoten dit. Det var ju en slump. Jag vet inte hur det hände. Det måste ha varit... Alltså avlyssna samtalet. Så avlyssning eller någonting. Ja. Hallå? Oh. Nej, hur mår du? Nej, jag kan inte lita på dig. Jag kan inte lita på mig. Nu har du sagt att vi har varit tillsammans i 7,6 sekunder. Oh. Hej, okej. Nu säger jag inte sanningen, jag. Oh, 7,6 sekunder. Oh. Men om vi säger det offentligt då, 7,6 sekunder. Vänta lite nu. Oh, ingen svan. Vad säger du? Okej, om vi äntligt säger 7,6 sekunder, glömmer du bort allt då? Jag vet inte. På riktigt nu. Det där är jätteviktigt, det här är det vi måste reda ut. Jag kan inte gå ifrån utan en lösning. Jag har panik. Vad fan ska jag... Jo. Men tror inte jag får panik när det dyker upp en jävla polis och skit, jo. Det var en slump, Håkan. Det var en slump. Oh, ja, det var en slump. Du ser att det var en slump, jo. Varför ska jag tro på dig? Jag har inget intresse av att lyssna på vad du säger. Och du har slutat och tillsammans i 7 sekunder. Och du smsar och håller på med massa skit, jo. Det var någon som ringde mig och frågade. Det var någon... Han hette... Almar eller något så att vad säger han, du? Det var en kille som ringde mig. Oh. Så att han undrade vart du var för att han kände dig. Vem var dig? Vem var dig? Han hette Henrik. Ja, och efternamn? Fågelström. Och han sa att han kände dig och ville veta vart du var. Kanske var någon som lurar mig. Så när jag frågade vart du var för att jag skulle ge det till honom så kanske han skickade någon polis på dig. Oh. Det kan ju varit han. Han måste ju vara. Jag ska kontakta han. Oh, du får be han ringa mig. Ja, det ska jag göra. Oh. Ja, jättebra. Oh. Ja, vi har inte löst någonting. Håkan? Oh. Får jag komma in i bilen? No. Om du är snäll. Och att du lovar att inte jävla polisen kommer. Du säger inte tal. Ja, vad fan ska jag säga då? Vad säger du? Så... Alltså, vi måste komma överens om någonting. Kan inte bara... Vi måste komma överens om någonting. Jag behöver veta om vi ska fortsätta som ett par eller inte. Som ett par? Oh. Alltså, par? Efter allt jag satt nu i den här konversationen här så trodde jag att vi ska bli par. Ja, men mitt mål var att vi skulle börja om på en ny kule. Återförenas. Äta en god middag. Men det blev en äcklig sunkig macka som jag gjorde igår, jo. Och du vill inte ens äta någon mat, jo. Jo, men vi gick aldrig åt någonting. Ja, då åker vi och äter nu.
Men jag har inga pengar så du får betala. Håkan. Oh. Jag gör det om du går med på att vi måste komma överens om någonting. Ja, vi kommer överens om det jag vill att vi ska komma överens om, så. Va? Nej, jag kommer till hjälp av Klara nu. Vad fan ska du ha hjälp av henne? Ja, hon kommer... Nej, nej. För att hon är den enda som kan hantera dig. Hantera? Slut nu. Kan jag ringa snart? Nej, vi behöver hjälp. Jo, men jag är mitt i ett skåp. Du är mitt i ett skåp? Ja. Vadå för skåp? Ett sjukhusskåp. Vad fan gör du ett jävla sjukhusskåp? Om Håkan kom till sjukhuset om det är någonting. Ja, vi kommer dit nu för vi behöver hjälp. Vi behöver hjälp här nu som ett par. Jo. Är ni ihop? Oh. Vet hon om det? Nej, hon har sagt att vi var ihop ju. Ja, men är ni ihop? Ja, det är det vi håller på att reda ut. Kom hit bara. Ja, vi är på väg nu. Ja, hej. Oh, hej. Någon kommer hjälpa oss nu. Okej. Kan vi typ ta ett rum på sjukhuset eller något? Bara du och jag? Nej, typ jag och Klara. Ja. Att prata i. Det inte blir som i fängelset där, utan... Ja, att det bara blir ensamma, jo. Vad är det för fel på dig? Det var skitbra, jo. Det kan bli missförstånd folk tror att vi är tillsammans, så. Ja, men jag ska begära ett bild från en fängelse så jag kan i alla fall få titta på den, jo. Nej! Ah, jävlar! Nu, oh my god, nu har jag fått boost här. Oh! Gud! Hur kör du? Ja, jag kör det är bara vanlig bilkörning, jo. Kolla! Det här är skitbra, jo! Det här är inte laget, du kommer köra in i någon, det kommer bli... Nej, slut nu! Oj! Kolla här nu, det är en riktig Volvo Amazon här nu. Jag kommer ringa polisen! Varför ska du ringa polisen för? Nu åker vi ju! Ah! Jag kommer dö! Jag ringer Klara! Jag ringer polisen! Nej, slut nu! Nu rullar vi till... Jag kommer dö! Vi kommer dö! Ja, jag har full kontroll ju! Vi kommer dö. Det här är min död. Min död kommer vara en bil med Håkan Eriksson. Min död. Ja, jag är beredd nu. Det kommer vara min död. Nu åker vi här. Jag kommer dö. Vi tar motorvägen till sjukhuset. Helvete! Är det okej? Okay? Ja, det funkar fortfarande. Vad säger du? Den här bilen, annars ringer polisen. Den här bilen, annars ringa polisen. Det här gick inte bra. Oh, no! Nu får hon läsa det här. Kändra skog här och löst situationen. Det finns någon som kan assistera mig på scenen. Oh my god, och nya bilen och allting. Och oh my god, alltså. En av patienterna är Zelda här. Där om ni tänker, när vi åker ut från garaget och ska ta vänster ut på östra, direkt bakom betongmuren där, under själva bron, befinner jag mig nu. Frågan är ifall Håkan får jobbet. Hur känner de så kommer ni se ambulansen direkt när ni svänger vänster där? Frågan är om Håkan kommer få jobbet. Frågan är om Håkan kommer överleva natten om Lost får tag i honom. Det är den stora jävla frågan, alltså. Tanken på att Håkan har ju fan till och med ljugit för polisen liksom om att... jag ska inte spoila någonting vad jag tänker göra med det. Mot dem där. Håkan må vara jävla dum i huvudet, men han ska nog inte underskattas, alltså. Det kan bli kul.
Jag har ingen aning faktiskt. Eller jag tror inte det. Så tror hon sa någon gång i att hon inte var det. Så so, I don't know faktiskt. I don't know, vi får se. We will see how things works out. Jag har en till. Ja, precis. Nu kan du inte. Ja, du, det är en bra helvete. Fråga. Helvete! Jan? Nu kommer de till en scen liksom där... Kan. Han har ju skitit ner sig också. Ja. Men har du några sjukdomar sen tidigare? Nej. Jag tror inte det. Är väl antagligen något alfabetsfel eller något. Men annars inget alls. Alfabetsfel. Ja. Han andas så alltså, konstigt alltså. Håkan, hör du mig? Se, jag knäcker ut luktsalt här. Vad satan! Hej då! Vad satan! Ja, det är du och jag! Ja, det är jag. Ta det satan, hela jävla käkbenet jag lär dig! Håkan, har du ont någonstans? Ja, oh, jag har ont i hela kroppen! Vad fan ser du ut som? Oh! Vad är det som har hänt? Oh, vad är det som har hänt? Vad har du ont någonstans mer? Berätta. Oh, jag har ont i... Jävligt ont i arsle. Oh. Okej. Okay. Och sen känns det som att jag bryter näsan. Ja, nej. Jag ska titta på ansiktet. Oh, oh. Hur menar du att det är ont i arslet? Kan du utveckla mer? Jag åt chili pepper igår ju. Där har vi förklaringen. Du har diarré, det är det du försöker säga. Det vill säga ingenting med olyckan att göra. Stenhård i magen. Men jag känner... för helvete! Oj, nej, till näsan! Okej, okay. Den är jättebruten. Super, jättebruten. Den är på två olika håll. Vad satan. Jag måste vara så fin näsa. Ska vi ta med dig till sjukhuset och... Nej, lämna mig här såklart! Nej, men lugna ner dig. Slut! Tryck på näsan! Slut! Ska vi vrida tillbaka den här eller ska vi göra det på sjukhuset? Ja, det här. Kan vi vrida tillbaka tiden istället? Ja, det sprutar blod. Kan, ja. Alltså, Jag hämtar båren, gör jag. Någon annanstans? Var är cellen någonstans? Är hon okej eller? Hon var medvetslös innan jag tittade, men det är nog okej med henne. Nej, det är bara där. Fan vad det kliar, Arsla. Ja, du har bajsat ner dig så du behöver tvätta dig när vi kommer in. Ja, du får ju torka nu. Jag kan ju inte åka in så här. Jag kommer inte torka dig. Tvinga mig inte. Det är ohygieniskt. Nej, torka dig själv. Nej, jag kan inte röra mig. Kan du torka dig? Jag äter kilo och det svider så in i helvete, Arslan. Jag får ju torka bort. Måste jag torka honom, Zoe? Nej, det... Tack. Det är skitont, jag. Sådär. Så, då har vi båren här. Ja, ett och två. Oh my, tre. Och bilen då? Vi får ringa mekaniker på den, är det din? Men jag behöver hjälp att betala, Clara. Du får ju ta den här. Nej, det kommer jag inte. Jag har ingen jobb, jo. Och jag fick mitt jobb idag och jag kan inte betala din faktura för det. Ja, vad satan! Frågar ni flickvän? Jo. Ja. Hon var väl där så... Klara? Fan, ska du hålla i båren så kan du inte ramla ju för helvete. Det är lugnt, gå. Och se på rätt nu. Vad satan. Så lyfter vi över. Jag behöver ingen hjälp att lyfta över här. Jag har skit ont i magen, vänta. Oh my god.
Vad satan, åt du också kilegårdarna? Nej, jag åt inte kile, men jag har ätit mjölk. Jag druckit mjölk. Oh, okej, okay, det är lugnt. Oh. Har du sådana laktostabletter, Zoe? Det har vi nog på sjukan. Ska vi se. Jo, jo. Ja, jag tänker... Ja. Va? Ja, precis. Så rullar vi in båren. Så. Vänta lite här. Ska vi bara rulla in den? Jag löser det här. Klara, kan du hoppa ut? Du kollar andra sidan ambulansen. Så får du spänna fast honom där fram och så spänner jag fast honom här bak. Så. Kan någon torka bort det här snart, alla? Vi får ta på sjukan. Oh. Är du okej, Håkan? Nej. Det är klart som fan känner mig okej, jo. Hela dagen har gått åt helvete, jo. Ah, vad satan! Åh, herregud, jag mår inte bra. Mår ni bra? Nej. Jag vet inte. Jag är lite opålitlig, känner jag. Oh. Va? Jag är lite virrig, känner jag. Jaha. Nej, alltså inte på något konstigt sätt, utan mer det känns som att vi är på en plats och sen är vi på en annan. Det går så fort ibland. Nej, men Klar, hur mår du? Nej, men jag är så glad över det här bara. Jag tror jag är så glad att jag liksom inte riktigt hänger med. Oh. Det är ju antar att bara jag som är mår så bra idag. Oh. Men vi alla mår nog bra. Jag tror att det går under fair use, Petter. Alltså. Du är inte så här så att du känner att du... Nej, jag är här. Ja, ja. Men jag vet inte. Det kan inte jag svara på. Får nog sanera ambulansen sen. Oh. Hur är Zeldas till då? Åh, satan, jag är ont, jo. Ja, jag förstår det. Oh. Ska... Oh. Ja, det är uppfattat. Se, får vi... Jag tänker som så här, du kan kolla om näsan klara. Så ja. Kan jag... Om näsan är klar! Kan jag tillbaka den, eller? Jag har gjort det för. Nej, nej, jag vill inte att hon ska göra någonting. Nej. Jag har knäckt tillbaka många näsor. Jag var tillsammans med Frank Larsson. Ja, och du har torkat många arslen också. Så kan du torka nu? Jag gör det med tanke på att ni släktor kanske inte... Jag har sett mig många gånger när hon var liten. Det gör men ingenting. Du är en bra kvinna. Alltså, du tänker utanför boxen. Det är inte många som gör det. Ja, vem fan ska göra det då, ju? Berätta då. Vad sa du? Vad hände med dig och Zelda då? Tell me. Jo, nej, vi... Vi kommer överens nu om att... Att vår tidigare relation är hemlig. Hem? Va? Oh. Så vi... Åh! Oh, vad satan! Sätt. Så, easy peasy. Gick hur bra som helst, ja. No. Oh. Känns det bättre? Nej! Jag har ont, jo. Ja. Men nu är den där den ska. Eller den är inte så rak, men det har den nog aldrig varit. Nej. Jävla ska... Ja. Oh. Det gör så jävla satan. Ja. Du behöver nog köpa ett par nya skor. Ja. Mina favoritskor, jo. Det är bara att köra in dem i tvätten men allting annat, jo. Mm. Jag ta en titt på näsan för att jag ja, absolut. Ja. Ska vi se. Tänker kan du dra upp hans tröja då och kolla och känna efter inre blödningar? Det är så svårt med kameravyer alltså. Lite på buken bara. Oh. Åh, så nu kan man andas igen, ju.
Hur känns detta? Ja, vad satan, det känner mig, ja, men jag är magknip ju. Ja, men du har inte ont, alltså, om jag nej, nej, nej. Nej, det, nej, det är inte så ont, det, bara, det är kittlös ju. Ja. Oh. Jag har lagt på det lite då? Ja, ja, jag har suttit inne mycket ju. Vad satan. Åka. Ja, vad satt, slut nu, för helvete, det är kittlös. En pappa snart då? Där gjorde alltid mitt ex på Tingstället Träsk när vi skulle bada ju. Håkan, nu kommer det göra ont där, så du vet det. Nej, jag gör det lika ont om jag inte vet någonting. Jag får typ berätta om sig ändå. Vad sa ni? Pussades ni? Ja, vi skulle göra det ju. Men vi hann ju inte... Hur tycker jag det ser ut som någon? Jag tror jag knäcker åt fel håll. Vad fan händer nu? Fick jag krasch där? Mår du bra, Håkan? Nej. Ja, okej, okay, okej. Okay. Men... ja, men det är kul att se dig igen. Kan inte göra någonting? Den lilla magen där. Där. Oj, okay, oj! Ja, där kom allt in. Det var lite dising på det. Zoe! Zoe! Bara lite. Bara liksom lite disynk alltså. Zoe! Nej, nu. Oh! Hallå, hej! Den här bilden ser bra ut. Den där snäsan där som var bruten. Men vi har ju knäckt tillbaka den. Jo, tack. Flera gånger för helvete. Du kommer behöva ha nässkena nu i ett par dagar. Men jag kan fortfarande jobba ju. Det kommer förmodligen vara som så att... Eller det kommer lägga sig inom ett par dagar. Men det kommer vara svullet och det kommer vara lite blåmärken. Men det är så inget slagsmål? Vadå slagsmål? Ja, men om någon blir förbannad någonting. Du ser, hon är så skitsur åt där borta ju. Hon har slagit mig förut ju. Jag ska bara kolla en liten sak här. Jag kommer alldeles strax. Stämningen. Jag var satta. Ser inte gjort sådär nu. Jag inte säga någonting. Vad satan. Du har fått tillbaka din gamla hårfärg. Matchar mustaschen min och skägg. Vad är det nu? Ingenting. Jag kände på mig att det är någonting. Nej, det är ingenting alls. Definitivt ingenting. Men jag har sett på YouTube att när en kvinna säger att det inte är någonting, då ska du fly eller konfrontera det. Och jag kan inte fly ju. Gör som du vill. Gör som du vill. Okej, gör som du vill med ditt liv. Jag har ju fan sökt jobb här nu. Ja, som du vill. Vad är det frågan? Varför ser du ut sådär? Det är inte med. Ja, som du vill. Vad vill du då? Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Nej, men vi måste hålla... Du ringer och säger att vi ska hålla ihop och sånt, ja. Och sen står här och är skitförbannad. Jag fattar inte det. Både du och Zelda... Vi håller inte ihop när det passar dig, ska jag berätta för dig. Varje gång du tycker att vi ska hålla ihop det när du har fuckat upp det för dig själv. Och det är du också, jo! Det är precis samma sak, jo! Jag säger. Fick du bort skiten därifrån? Det verkar inte vara något så. Det var nog bara du som var lite öm, tror jag. Satan. Kommer lösa sig, Håkan. Följ mig nu! Så... Du, jag och Zelda ska snacka och vi ska reda ut allt. Alltså, Håkan? Oh. Varför är du så fast i Zelda för? Att jag slut, jag blir ju aldrig av med henne ju. Okej. Hon ringer mig och hela tiden ju. Vi kommer göra som så här, du kommer få ligga här och vila en stund. Nu har ju din anhöriga här, så att jag kommer lämna dig i fred. Oh. Är det någonting så är det bara att du trycker på knappen. Oh. Funkar knappen som ett överfallslarm? Vad menar du? Jag bara undrar. Jag är skithungrig i alla fall. Ja, jag kommer med mat. Oh. Mm. Oh. Jag kan inte säga.
Jag har inget att säga. Vad satan? Överhuvudtaget. Dra mig håret som en jävla skolflicka. Jag har inte trycker till dig på näsan. Ja, då kommer jag berätta för dig, Håkan. Om du trycker till mig på näsan kommer jag säga till chefen det. Tror de kommer tro på dig? Av dig och mig. Tror du seriöst att Zoe kommer tro? Alltså, du fattar inte hur du har ställt till för dig själv. Vad satan? Jag har inte ställt till någonting, jo. Ja. Vet du vad? Jag kommer vara den vuxna här. För någonting du aldrig valt så är det faktiskt att vara en vuxen. Jag kommer vara den mogna vuxna här och säga, Håkan Ingelsson, du gör precis vad du vill med ditt liv. Vill du sätta dig och ha diarré över hela ditt liv och förpesta det resten av ditt tråkiga, gamla, gråa liv, så gör det. Gör precis vad du vill, Håkan. Men vad fan, vad är det så du säger? Vad menar du? Prata klarspråk. Ska jag prata klarspråk med dig? Vill du det? Oh. Är du helt säker på att det är det du vill? Ja, för jag fattar inte annars. Ett. För det första är du ful. Okej? Okay? För det andra så är du fet. För det tredje så är inte Zelda kär i dig. För det fjärde så har Zelda aldrig varit kär i dig. För det femte så är Zelda för snygg för dig. För det sjätte så är ni två inte ett par. För det sjunde så har ni aldrig varit ett par. Och för det åttonde, jag är så jävla trött på dig. Och du har varit här i 20 minuter. Men varför har hon sagt att vi var det då? Jag har inte sagt det. Jo, hon sa ju det nu att vi var ju ett par där en stund. Hon har ju sagt det. Jag och Zelda har precis varit vid golfklubben, haft ett romantiskt samtal och hon medger att vi var tillsammans. Men det är hemligt. Okej, Håkan, då vill jag höra vad exakt ett romantiskt samtal är för dig. Ja, vi är på samma plats. Vi är på samma plats. Ja, för alltihopa var ju på sms ju. Ja, men vad är ett romantiskt samtal? Hur definierar man ett romantiskt samtal? Ja, det är stämningen, det är atmosfären och det är... Ja, beskriv den för mig. Jag blundar nu och så ska jag försöka få en bild hur det såg ut. Ja. Och från Zeldes vid, du kunde föreställa dig det att jag tar av mig solen. Näsan. Det händer någonting här nu. Jag väntar, jag blundar. Oh. Jag tog av mig solglasögonen. Oh. Och Zelda blev så, hon blev knäsvag ju. Så föreställ att du blev knäsvag. Ja, Zelda. Oh. Och att du får svårt att stå upp ju. Ja. Oh. Och så solen lyser ner på mig då. Har du som tryckte på knappen? Ja, det gjorde jag. Jag skit och... Jag är ju här, Håkan. Ja, men du gör ju ingenting, jo. Vad behöver du hjälp med? Du har inte sagt någonting. Det är ju ont i näsan, jo. Du har ju brutit. Det är klart att du har ont i näsan. Det hon sa. Oh. Ja. Missbruk går i släkten. Vi ska inte ge en mer än man behöver. Missbruk? Jag har väl fan aldrig varit en jävla A-lagare. Ska du fortsätta? Missbruk behöver ju inte bara betyda alltså, alkohol. Det finns ju olika typer av missbruk. Jo, jo. Ja, jag fortsätter. Jag frågar om vi ska hålla i handen. Och hon... Vill du vänta på dig? Vad säger du? Mm. Ja, jag har fin kläder ju. Ja, fortsätt. Och jag frågar om hon vill hålla handen, men hon är så nervös. Hon säger nej då. Ja, hon nej. Oh. Och vad gjorde du då? Jag respekterar det ju. Jag förstår ju att hon är nervös ju. Ja, men vad gjorde du i handling? Hallå. Ingenting ju. Nej. Oh. Men i tankekraften så tillbad jag ju... Ja, och lite änglar och lite sånt ju. Håller du fortfarande på med den skiten? Vadå skiten? Det räddade livet på mig häromdagen ju. Vad gjorde du häromdagen? Ja, jag kan ha lånat en lost motorcykel. Herregud! Och herre Jesus! Alltså, jag orkar inte. Alltså, de säger att jag drar på mig problem. Att jag är definitionen av problem. Alltså, du är på en helt annan nivå.
Kan inte du hålla dig bara till dina tärningar och dina andar och låta alla andra vara? Kan du göra det? Ja, visst. Ja, men det är ju de som drar in mig i sånt ju. Också. Vilka? Ja, men de ropar ju nu på, alltså från femte dimensionen ju. De behövde ju låna, det var ju de där ju. Så jag skulle köra den via ju fjärde dimensionen nu och klara. Jag fattar ingenting. Nej, vi tar det sen. Vi fokuserar på Zelda nu och hennes välmående nu. Det är viktigt att det blir bra allt det här ju. Om jag också ska jobba här ju. Så kan du snälla förklara hur hamnade bilen ens där? Jag kan inte förklara dig. Det var jag tror det var det, nej men fan, vi gasade på ju, så fick ju bilen en jävla fart där plötsligt ju. Och det blir ju så, det är svart magi ju. Och så kom ju änglarna och lyfte upp bilen och då Håkan! Aj! Varför gasade du på? För att imponera. Imponera, du körde ihjäl henne. Är hon död? Hon är död. Håkan, jag skojar. Andas. Det var ett skämt. Jag var satan! Hon kunde vara död. Du hade kunnat vara död. Okej, varför gasar du för att imponera? Du är inte 15 bast, du är typ 62. Jag är inte 62. Men är du då? Jag är född på 80-talet, 70-talet. Något sånt. Är du typ 62? Nej. Vad vet jag? Jag är född 1980. Ja, men varför ser du inte född på 70-talet då? För att det är det som kommer efter ju. Du har varit ju, ja men, det är på vad du säger när du födelser ju. Jag räknar. Samma. Jag räknar födelsen när man kommer ut ur fadern. Inte ur modern. Åh, herregud. Tyst. Snälla. Åh, vilken hemsk bild jag fick framför mig. Med farmor och farfar. Det är dina jävla släktingar också ju. Tyst. Och du blev skapad på samma sätt ju. Oh my god, jag vet. Sex och samlevnad, okej, vi behöver dock inte gå igenom det. Ja, det är inte bara sex och samlevnad, det är änglar och mirakel och allt det där ju. Det är ett mirakel att det är du som är här och jag som är här ju. Kallar du precis mig mirakel? Jo. Tack. Jo, för det betyder ju att alla andra spermier måste vara skadade ju. Så du kan komma fram ju. Okej, okay. Ja, du tänker så. Jag har tänkt att det är ett mirakel för att jag är jag, utan mest för att alla andra spermier var skadade. Det är möjligt att det var någon som... Men alltså, det är ju någon som kommer ut först och någon som kommer ut sist ju, när pappan har födelsen ju. Inte samma. Glöm det. Lyssna på mig nu. Du är bättre förutsättning om du är med först ut ju. Kan, vet du vad? Jag är född. Jag är glad att jag är född. Vi behöver inte gå tillbaka så långt i tiden. Vi behöver dock fundera på hur i helvete du ska rätta till det här just nu, för att det är katastrofalt. Ja, men det får ju vi... Men nu har vi har ju gjort några framsteg idag ju. Nej, du har kört ihjäl henne nästan. Ja, men det är bara ett problem ju. Men vad är det för problem? Att jag inte dök upp till domstolen idag ju. Vänta, nej, vad ska du... Skulle du... Just, vad, har du missat domstolen? Har du en plikt... Alltså, krävde de att du skulle vara där? Ja. Jag går nu, alltså jag orkar inte. Nej, vänta, du kan inte lämna mig ju här. Du säger att vi ska klara, om vi ska vara ett team, du och jag, att vi ska hålla upp den här jävla släkten som du tjatar om och ringer, då kan inte du bara fly när jag har problem. Håkan, du har alltid problem. Nej. Okej, jag försöker hålla mig borta från problem för att jag precis fått tillbaka mitt jobb. Okej, du hinner inte dyka upp här förrän du har missat domstolen och kört ihjäl en av mina närmsta vänner. Hon lever ju, säger du. Herregud. Jaha, så bara för att hon lever så är det okej, eller? Nej, det är inte okej, nej. Men vad fan, kan vi lägga oss i samma sängar för att jag ska rätta till det här? Jag ska gå och prata med Zelda nu och se hur hon vill att vi ska ha kontakt framöver. För jag är på hennes team. Vadå jag på hennes team? Du ringde mig för en halvtimme sedan och sa att vi ska vara i samma team, ju. Det var innan du försökte köra ihjäl Zelda. Men jag har inte försökt att köra ihjäl, ju, för helvete. Nej, du försökte imponera. Alltså, jag köper inte det. Alltså, varför skulle du försöka imponera på Zelda genom att gasa med en bil från 1926? Den är helt ny, ju. Alltså, den är inte ny, men den är nyrenoverad. Du börjar fundera på finslipa på outfiten innan du försöker imponera på henne. Vad är det för fel på? Jag är finkläder, ju. Ja,
Han har någon sinnesförvirring verkar alltså. Slut nu, jag har ingen jävla sinnes. Jag är hur klar som helst ju. Jag bara, som min svenska lärare sa, jag bara svårt med inlärningen. Jag har uppfattningen. Och verkligheten. Och logiken. Och intelligensen. Jo, men jag... Slut nu. Och du är inte så mycket trött? Bättre det. Ja visst, jag har tagit mig tillbaka Håkan. Du är på samma plats som du var för 15 år sedan. Vad satan, slut nu. Fan. 15 år sedan jag var på destination Gotland. Oh. Men vi måste ta reda på hur... Får jag följa med? Kan... Vadå? Jag vill följa med. Vi måste ju kolla som okej. Okay. Satan. Just jag kan fråga henne. Var är hon någonstans? Klara, vi ska hålla ihop nu. Du kan inte hålla ihop förrän du skärper dig. Ja, du kan inte vända ryggen till din familj. Vadå, ska jag skärpa mig? Vad fasen som du håller på med all jävla skit då? Det är in the past. Oh, vi måste prata om the past. Oh. Nej, vi ska... Nej, det är in the past. Vi måste göra det. Nej, Håkan, jag kommer inte ta upp någonting. Det är glömt. Vi kommer inte prata om det mer. Det är begravet, glömt, begravet. Ja, då kommer jag ta reda på det själv. Reda på och är någonting du vet, Klara? Så envisheten sitter i blodet. Ta reda. Här kommer hon. Oh. Ja, du har ju inga byxor. Nej. Nej. Var var vi någonstans? Jag vet inte, Håkan. Oh. Nej, jag ska tala om för dig nu. Jag har försökt hålla ihop det här genom... Jävlar. Jävlar, va? Jag har försökt hålla ihop det här genom allt skit som du vi har gått... Du har hållit ihop ett skit? Jo då, visst, jag har försökt ju. Vi har försökt hålla ihop allting ju. Nej, du... Alltså, du har ju missat... Jag vet inte hur många år av vår familj... Du vet ju inte ens vad vi har gjort. I liksom högtider, semestrar eller när vi har haft... Du är ju den enda som inte har hållit ihop någonting. Ja, men Klara. Kommer du ihåg när vi var tvungna att gå bakom Franks rygg för att du skulle följa med till Tingstäde och få träffa den andra sidan av familjen? Oh, men det... Vi pratar inte om det mer. Vi kommer inte prata om den perioden överhuvudtaget. Den är förbi, okej? Okay? Men vi var ju ute och fiskade där på träsket ju. Du tvingade mig att följa med. Nej, vad satan! Du fick ju ingen jävla fisk. Vi skitdåligt. Vi har aldrig hållit ett fiskespö ju. Men jag säger bara att jag har gett chans på chans på chans att bli någonting bättre eller bli något överhuvudtaget. Och varje gång så sumpar det för dig själv. Och jag orkar inte liksom... Ja, jag har ju försökt nu. Jag har ju kollat på Scrubs nu alla säsonger och sökt jobb som vaktmästare på ett sjukhus. Alltså, lyssna på det du precis sa. Alltså, hör du vad du säger? Ja, och sen har jag ju bytt massa... Jag har ju bytt alla lysrör på MS Drötten också, den Gotlandsbåten som sätter in till Tyskland. Håkan, vad har det med vår relation att göra? Ja, men då har jag med lysrören här så jag kan få ett jobb ju. Och sen har vi på jobb under samma tak, då kan vi ju lyfta tillsammans ju. Lyfta tillsammans. Oh. Alltså du, jag kan inte umgås med någon som klättrar som en stalker för det är det du gör på Zelda. Alltså jag skäms. Hon ringer upp mig också ju. Oh, men alltså kan du bara utsaka oss utanför den konstiga, sliskiga gruppen som springer efter folk? Kan du snälla vara det? Oh. Kan du vara en snäll farbror bara? Ja, det är så kul att du har... klara bilder vad jag ska vara för tillfredsställa dig. Nej, men alltså du säger att du vill vara en del av min familj. Ja, men var det då? Men var det på rätt sätt? Var det på ditt sätt? Har du inte lärt dig någonting de senaste 20 åren? Det är ditt sätt det. På mitt sätt, ja. Oh. Snälla, jag vet väl också hur det är att vara som... Inte du är precis som din jävla pappa. Jag är inte som pappa. Du är precis som Sven. Lika jävla... Allt ska vara på ditt sätt och blir det inte på det, då är jag offerkaftan fram... Det är exakt det du gör här, fast du gör det på ett väldigt flummigt sätt. Du vill bara att jag ska vara i ditt team när det passar dig ju. Nej, jag vill bara att vi ska vara ett team där vi inte fuckar upp det hela tiden. Jag orkar inte med det längre. Oh. Men då kommer ni med både, för då vad heter det? Då kommer ni med både, om vi ska vara ett team ju, då får ju, om du sätter i skiten, då får jag hjälpa dig ju. Om jag sätter... Oh.
Vi sitter inte i skiten med. Vi drar bara ner varandra i skiten när vi ska hjälpa varandra. Jag kommer inte hjälpa dig ur din skit. Det får du reda ut själv. Vad fan ska jag hjälpa dig då? Jag har ingen skit. Jag rätt ut mitt själv. Men då har du ju tid att hjälpa mig ju. Nej, jag kommer inte hjälpa dig. Jag kommer hålla mig så långt ifrån problem det går. Och vill du vara en del av det, ja då får du vara problemfri. Ja, men jag har bara tre problem just nu. Ja, vad är det då? Vad är det då? Ekonomi. Oh. Ja. Sälde. Lost. De är skitsjöra för jag... Oh. Och sen, det vill säga att du har samma problem som du hade för 3 år sedan. Nej. Och sen polisen har förstår att jag... Ja, skitsamma. Men det är inte så... Säg inte att du har polisen efter. Nej, för helvete. Det är nej. Vad är det med polisen? Nej, ingenting. Hur ska jag hjälpa dig när du ljuger för mig? Jag ljuger inte nu. Vad är det med polisen, Håkan? Ja, men man kan inte lita på dem. Jag är på landa. Jag låg i en buske. Och väntade utanför sjukhuset. Varför låg du i en buske? Jag skulle plocka mask. Så vi skulle ut och skulle fiska i helgen. Du ligger i en buske och plockar mask för att du ska fiska i helgen. Oh. Var du dig själv? Det låter ju konstigt, men det är sant ju. Du snälla, ta en vecka och rannsaka dig själv och komma tillbaka till mig. Sen så kan vi se om vi kan förstärka vår relation. Men vi måste börja någonstans ju. Ja, och det vi börjar med att du rannsakar dig själv. Hur gör man det då? Du tittar i spegeln och ser dina brister och facear dem och accepterar dem och förbättrar dem. Kan man borsta tänderna samtidigt så spar tid. Vad satan. Det här låter svårt. Är det inte svårt? Jag lovar. Gör det för min skull så lovar att jag ska försöka hjälpa dig, okej? Okej, kan du ringa till Carl Flink och säga att det inte är något problem längre? Är du helt jävla dum i huvudet? Snälla, säg inte att du har hamnat i bråk med Carl Flink, Håkan. Nej, det är inte bara han, det är hela klubben. Herregud. Vi är i krig nu. Nej, det går inte. Nej, det är inte på den nivån. Slut, du kan inte lämna mig här. Du kan inte lämna mig. Och från bråk till en klubb till en annan. Är du helt jag har inget problem med Outlaws. Jag ringde Frank om dagen och frågade om vi ska ta nöjd. Han sa dra åt helvete, sen var det ingen med dig. Hur kan man tolka det som att det är problemfritt där? Nej, han sa någonting om good standing och sen så var det inte och sen vi kan ta en öl någon gång och sen så ringde jag och frågade om den jävla ölen och då sa han dra åt helvete. Då ringer du upp Carl Flink nu. Oh. Frågar du. Ursäkta om jag har en halstablett nu. Oh. Då frågar du vad du kan göra för att gottgöra ditt horribla beteende så ni kan lägga dig bakom er. Och du nämner inte mitt namn, Håkan. Nej. Gör du det? Oh. Om ursäkt. Oh, det är ingen sån. Du är en jävla idiot. Var fan är du någonstans? Oh, jag blev försenad. Ja, men nu är du försenad, va? Oh. Jag måste be om ursäkt. Vad skulle jag säga? Du vill be om ursäkt? Oh, jag vill be om ursäkt. Hoppas vi kan lägga allt bakom oss. Och hoppas vi kan lägga allting bakom oss. Nej, vi kommer inte lägga... Du ska dömas inför domstolen i Knivsta, va? Ja, men jag är inte... Jag själv... Ja, men vänta lite. Är det verkligen... Stämmer dig? Vadå stämmer det? Oh. Vadå för någonting? Nej, jag vill inte åka dit. Nej, men nu är det så. Nu är det bara som det är, va? Det är som Nilsson. Det är som det är. Nu är det som det är, va? Och du får infinna dig. Kan vi göra ett byte? Nej, inga byte. Vad det är, bara, nu är det bara som det är, va? Vi behöver spela in där och det här ska levereras ingen förhandling. Till stadsfolket, va? Nej. Jag vill göra ett byte. Jag har skitbra erbjudande. Vad fan är det då? Ja, jag ringer upp dig sen. Nej, jag gör det. Oh, hej. Gjorde precis en förhandling med Lost MC? Nej. Gjorde du precis en förhandling med Lost MC, Håkan? Nej. Vad gör du? Vad ska du göra för byta? Kör på tid. Jag har en plan. Berätta den för mig, tack.
Det är konfidentiellt. Du är helt jävla tappad. Nu rasar det. Nu har systemet kokat ihop. Alltså Håkan, jag står här och försöker hjälpa dig ur loss. Oh. Nu säger du vadå? Att det är hemlighetsstämplat. Men han går tag i intervjuer, ursäkta. Vad är det för byte du ska göra? Vad har du förhandlat fram dig till? Jag vet inte. Jag får hitta på någonting att byta. Byta med vadå? Jag vet inte vad han vill ha. Vad är det ni ska byta om? Straffreducering i domstolen, ju. Vad pratar du om? Jag snodde ju en motorcykel häromdagen, ju. Just det. Men vänta, du har inte tagit sönder motorcykeln? Jo. Okej, vi är här officiellt, inte släppt längre. Den gick sönder. Lyssna nu på mig. Du kan inte överge mig. Slut, Klara. Nej. Den gick sönder av sig själv. Det var inte skruva fast topplocket. Kommer inte. Jag kommer inte. Jag kommer inte beblanda mig. Jag kommer inte beblanda mig med någon MC. Det är Dan. Nock. Du är med Minio. Ringer du upp honom? Du ringer upp honom och säger så här. Carl, vad han nu heter. Oh. Vet han? Flink, ju. Carl Flink. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt över vad som har hänt i ditt fordon och jag ska återgärda det så fort jag kan, men jag behöver lite tid. Det är det enda du ska säga. Inget mer. Inget byte. Klara. Inget har du tagit lite information och sånt där? För jag tänker att du ska få skicka fakturan. Klara, fortsätt. Jag behöver hjälp. Jag kommer ur den här förhandlingen nu. Jag beblandar mig inte med andras problem. Det är en sak som är säker. Får ditt ID-kort nu? Jag vill stanna på sjukhuset en stund till. Vadå då? Ring upp han och säg det bara. Därför att jag har inte fått min mat än, jo. Ja, just det. Men vänta lite. Vem ska han ringa upp eller nu, va? Han... Här har han sidokort. Jag tänker vara uppriktig, okej? Okay? Det finns ingen varför jag ska ljuga. Han har strulat till det med någon som heter Carl Flink. Det är tvärtom. Oh. Det är Carl Flink som har strulat till det med mig. Vad har du gjort, Håkan? Inte ett skit. Åh, helvete, de här. Kan vi gå någon annanstans? Yes. Hej, hej. Oh. Kan du ska följa med oss, eller? Jajamän. Va? Ska jag följa med er? Det ska han. Du vänder dig mot väggen där. Ja, men slut nu för helvete! Jan? Inte värre det här. Ja, nu. Ja, men lägg av nu, jag vill inte! Slut! Klara, öppna dörren, jag måste ut! Gäst är öppet! Va? För ett helvete! Jag har inte tid med er nu! Au! Hej, det är Klara. Ja, hur fan kan du sälja mig till de jävla idioterna så jävla snabbt? Helvete! Fy fan, du pissar på vår familj, ju. Jobb! Nu får jag fly för mitt liv här igen, ju. Det är ingen som har sålt dig, Håkan. Jo, du måste komma hem till upp mig. Men vad är du då? Jag vet inte. Någonstans i jävla tågspår och skit, ju. Springer du tågspår? Ja, sanns. Jag kan ju inte lita på dig. Fart, helvete!
Ja, oh, nu är det D-Sync igen. Man kan lyckas alltid ställa till det med sig själv. Jag vet inte vad du pratar om. Där kommer bilen upp. Ja, är jag efterlyst eller? Nej, det är jag inte.